Någonstans i Sovjet på mitten av 80-talet skapades Tetris av Alexei Pajitnov. Spelet har spridit sig till alla tänkbara och otänkbara plattformar sedan dess och kommit att bli så synonymt med pusselgenren att många människor kallar alla spel med fallande block för Tetris-kloner. Som bekant ser vi block av olika skepnader falla ner mot spelplanen, där spelarna har som uppgift att föra dem på rätt plats och skapa ordning. Och varje komplett horisontal rad skapar nytt utrymme. Det är bekant. Det är den kanske mest grundläggande varianten av genren tillsammans med andra tidiga blockpussel som istället gick efter färg. Tetris är väldigt simpelt och bygger på det instinktiva nöjet att sortera och organisera. Vi vill skapa ordning och tänker att den här gången ska ingenting gå fel, men så börjar allt falla för fort och man gör ett misstag och förlorar. Det ska dock tilläggas att det faktiskt går att klara Tetris i flera versionerna, bara man kommer tillräckligt långt. Då avbryter spelet sig själv och säger grattis, lite antiklimatiskt. Det har hänt en del med Tetris i de tidiga varianterna, nämligen får man se många fler block i förväg, det går att spara ett block till senare och poängmätaren har tagit kombos och specialmanövrar i åtanke. Det är alltså när man brinner in block i knepiga vinklar. Inte ens den välkända musiken har alltid varit densamma. Gorbeiniki medverkade kort i den japanska Famicom-varianten, men det var inte förrän Gameboy-utgåvan den fick huvudfokus. Innan dess hade vi nötknapparen på 1908-bitars och på Commodore 64 hörde vi det här. Tetris har letat sig vidare i många former, ständigt närvarande. Det har fått några uppdateringar under åren. Jag har sett försök till en uppföljare och experiment att föra över spelet i 3 dimensioner. Nu senast har det blandats i en mix med Puyo Puyo. Trots allt detta är det lika bekant som sina äldsta inkarnationer. Med ett så enkelt men funktionellt spel går det inte att komma allt för långt ifrån banan.